33 nitton, mio per, ska bestämma f av 5, alltså stort f, där primitiv funktion f till f av x är lika med 2x plus 3 och f av 0 är lika med 4. Och de läste olika. Vi ska se om vi hittar vilken som har rätt. Okej, ska vi prova först själva. Så har vi f av x är lika med 2x är därmed 3. Så primitiv funktion blir 2x upphöjt till 2 dividerat med 2 är därmed 3x är därmed c. Förenklar vi. Då har vi x upphöjt till 2 är därmed 3x är därmed c. Villkoret f av 0 är lika med 4. Så har vi 0 plus 0 plus c är lika med 4. Så c är 4. Så primitiv funktion f av x är lika med x upphöjt till 2 plus 3x plus 4. Vem har gjort rätt? Jag gissar att Per läste rätt. Jag tror att problemet med Mias läsning, hon glömde c. Det är därför det är jätteviktigt att vi inkluderar c. Särskilt med så här villkor. Ja, och sen får man lösa f av 5. Och det vet ni redan hur man gör det.